Hej hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video här på min YouTube-kanal Madison. Det var ett bra tag sedan och det har hänt lite sedan dess. Men den här videon är då en Ullared haul, för jag har precis kommit hem från Ullared och lite så. Som sagt, det är vinter snart. Och då köpte jag bara så här fingervantar, svarta fingervantar från det här märket Strova. Köpte vi strumpor, mina favoritstrumpor är de här från det här märket. Och det är 4 par strumpor. Sen köpte jag ett litet hårband. Jag tyckte det var lite sött och det får bort håret när man sminkar sig. 2 stycken hårborttagningskräm från Mobit. Älskar de här. Jag köpte ett svart, för jag tänker svart funkar ju till allt man har på sig. Vi köpte också 2 paket med bomullspads från Gunry. För oss tjejer, vi behöver ju lite bindor, så att jag köpte ett paket rosa och jag köpte också ett för nattbindor. Troskydd, ett paket. Vi har ju lite små grejer, så jag tänker den här får ligga i mitt knä så kör vi bara på här och visar. Ögonbrynsknivar. Ja, den här från Wet n Wild. Det är deras bronzer och contour stick. Köpte det här för brows och hår. Det ska tydligen vara en bra gelé. Den ska vara väldigt bra enligt vissa. Köpte en Isadora blush i färgen cool pink. Tänkte nu till höst kanske bli skitfin. Köpte min favorit concealer från Maybelline Eraser. Köpte den här från Clarasil Daily Wash Daily Clear Hydra Blast Gel Wash. Köpte 2 stycken läpppennor från Claudia. För att de har varit väldigt populära. Så jag köpte i färgen Chili, som ska vara lite mörkare röd. Och Rosewood, lite nude rosaktig. Köpte dem. Köpte också en heat protecting spray. Ganska billig. Köpte 2 stycken scrunchies, svarta. Alltid bra att ha. Köpte också 2 stycken såna här lip oil. En i mint och en i strawberry. Nagellack har vi nu på. Jag köper alltid de här 7 Day från Garnier. Nej! Garnier. Depend. Förlåt. 7 Day Depend nagellack. Jag köpte i en liten guldfärgad som heter Be Happy. Köpte en lite mer så här röd, brun, lila, nu till höst. I färgen Next Up New York City. Köpte en liten beige, guldig. I färgen Honolulu Getaways. Tror att det var dem. Jag köpte också en till som jag ville lämna tillbaka, men det gick inte att lämna tillbaka Cosmetics. Tyvärr. Köpte 2 stycken av min favoritdeo spray. Också en stor grej som jag köpte var Depend Nagellack Remover. Köpte en mascara från Max Factor, 2000 calories i färgen Black Brown. Köpte från Max Factor deras Color Elixir Cushion Shine In Glam läppstift. Köpte Isadoras Twist Up Gloss Stick i ganska mörk färg. Det här är i färgen Wine Red. Köpte också 2 stycken Isadora läppstift.
Ska vi se, de ser ju ut så här, läppstiften. Och jag köpte i färgen 60 Cranberry och 228 Cinnabar. De sista grejerna i den här påsen är bara vanligt glossy top coat från Claudia. Köpte tre stycken, in på lite kläder nu. Jag hittade de här seamless bra lätt. Och så köpte jag en beige sån också. Köpte en tröja, svart. Ska vi se, den ser vanlig ut. Men här längst ner så har den lite så här att den går, alltså som en liten, den går lite ut. Om det börjar bli kallare så köpte jag också ett par så här tumvantar i ull. Och samma sak så köpte jag en svart mössa i ull. Lite fler kläder så köpte jag ett par jeans. För att mina favoriter i jeans är de här som heter Desiree Push-Up från Ullared. Och de är mörkare i tvätten. Så de, jättenöjd. Oj. Men gud. Jag åkte dit och köpte också en halsduk. Så jag köpte en svart halsduk. Sen köpte jag den här tröjan från Lite. Ja, precis. Det här behöver jag inte visa riktigt. För det här är liksom shampoo. Jag köpte de här Aussie Miracle Moist Shampoo och Balsam. Det är de två. Och sen den här är bara en dusch från märket Family Fresh i Mango. Vi börjar med sån här graphite pensel, alltså blyertspennor. Det var ett sällskapsspel. Så det här heter 0-100. Och det står ju att det är ett roligt fartfyllt kunskapsspel. Svaret är alltid 0-100, närmast vinner. En liten sminknecessär, svart basic. Har inte så mycket smink längre, så att den här rymmer bra. För att få lite in höstkänsla så köpte jag ett Yankee Candle Juice. Det här är deras Sun Warmed Linen. Och alltså, till mina katter, jag har ju tre katter. Om ni inte visste det, så köpte vi kattgodis. De älskar de här från Dreamies och Big Pack är måste. Så jag har köpt körsbärsrött hår, eller den här heter Noble Mahogany. Mahogany, ja. Så att kanske jag fixar nu när jag har kommit hem. Och jag hittade lera. Modellera. Köpte en till långärmad polo. Från Wahlgren. Pernilla Wahlgren. Ser ut så här. Beige. Långärmad. Med en liten kort polo. Det är akvarellpapper. Som man kan rita. Det är alltså genomskinliga akvarellpapper. Också sketchpad. Så att man kan rita. De är också liksom vita papper bara. Och köpte också deras färgpennor. Så att där ser ni lite färgerna. Lite olika färger. Vi är på de sista produkterna nu. Så att vi kan börja med att vi köpte ett Burt's Bees läppbalsam. Älskar Burt's Bees läppbalsam. Köpte också 100 stycken såna här genomskinliga hårsnoddar. Köpte en kattleksak till mina katter. Det ser ut som en anka. Här har vi då det nagellacket som inte jag fick lämna tillbaka, utan de plomberade det så att jag kunde ta med mig det in i butiken. Det är i färgen Red Red Lips och den är verkligen röd, röd, röd. Och sista produkten jag har är en bronzer från Isadora i färgen Terracotta Bronze. Pappa tittar på golf om ni undrar. Så jag hoppas ni har fått lite inspiration, ni som ska dit. Så hörs vi. Tack och hej!